Hej och välkomna till en ny hockeyvideo. För er som har missat nummer 1 och nummer 2. Första, då försökte jag slå in mig i A-laget. Jag siktar lite högt. Nummer 2, då var jag keeper. Rakt här. Var hyfsad, men inte superbra. Så nu har jag sänkt ribban lite grann. Jag ska försöka slå mig in i Viks A-juniorer. Och de är ganska bra. Och jag är gammal bekant med deras hockeytränare. Och han har precis meddelat gruppen om att idag är kamp på träningen. Och ni behöver inte vara rädda med Linus, för han är van med tuffa tag. Så jag är livrädd. Den här gamla gubbkroppen, den kommer fan inte... Nej, det kommer bli skitkul. Så ni ska få haka på idag på träning med A-juniorerna. Jaha, Hellas. Nu har vi introducerat tittarna här inför att det är hockeyträning. Vad ska jag tänka på idag? Vara förberedd. Tema kamp idag. Så är det kommer... så? Ja, det är mycket kampövningar. Vi kommer starta upp med lite skridskor, speed-ups, full fart, start och stopp. Sen kör vi några som vi kallar fas ettor. En mot noll, alltså lite passning och åka passa skjutövningar egentligen. Ja, men det är bra på. Ja, och sen går vi på en mot en, två mot två. Och sen kör vi en till två mot två, tre signaler så det blir kamp runt kassen. Mm. Jag får vara det. Är du är back. Jag är back. Ja. Och nu har jag sagt till grabbarna att den här Brostedt, han är lite kaxig och han skryter om att han har spelat i TV-pucken och sånt där. Så de kommer nog gå rätt så tufft på dig. Ja, det har jag sagt att... Så länge jag inte blir skadad. Du är nej, det är... Knät! Jag åkte ner och så slog jag mig på sidan av knät. Jag är så jävla ont. Lite smärta, det är bara veket som lämnar kroppen. Ja. Men jag behöver inte vara nervös. Eller? Nej, det tycker jag inte. Nej. Vi förväntar oss en bra kamp här. Det får egentligen se ut hur som helst. Bara kampen sitter där. Ja. Mm. Ja, men jag är sjukt taggad. Jag går och byter om. Vi har en genomgång 10 i. Då går vi igenom träningen. Bra. Mm. Då kör vi på det. Ja, tjena grabbar. Linus heter jag och jag håller på att fjanta runt på YouTube. Och jag känner ju tyvärr Hellas. Så han har bjudit in mig hit. För han tycker att jag är alldeles för kaxig. Håller på att dryga mig jämt. Så jag ska vara med på er träning idag. Vem är min backkollega? Bro. Skäll på mig. Det är bra. Jag ska försöka vara med så mycket som möjligt. Jag har inget tandskydd så var snäll om mina tänder. Det finns nya. Ja, ni är jättenervös. Axelskyddet sitter jättetajt. Armbågsskydden... jättetajt. Skridskorna gör redan ont. De är inte så gamla grabbar, men ni är för fan hur stora som helst. Ja, nu är det alltså typ 2 år sedan jag var utespelare här på kanalen. Jag kan säga så här, jag har en ny klubba. Den är så jävla greppig så att det var helt sjukt. Det var det första, men den är så lätt också. Men för er som oroar er, det är lugnt. Understället är kvar. Det riktiga understället. Ingen jävla fjamser runt som de andra håller på med. Men jag är skitnervös faktiskt. Men det ska bli askul! Oj, jag glömde pucken. Jag är trött redan nu. Är det magknip eller vad är frågan om? Ah, mina fötter. 1 minut klar av träningen. 1 minut. Nu är det kamp, John. Var är min backkompis? Jag tar bort min backkompis. Grabbar, ni får lära mig. Jag förstår inte vad jag ska göra. Har vi en plan, eller? Japp, japp, japp! Rör på fötterna, Linus! Rör på fötterna! Bra! Man, man! Hitta din markering, Linus! Upp i linjen! Stick om pack! Stick om pack! Stick om pack! Jobba! Jobba med fötterna! Det är så sjukt jobbigt. Alltså jag har så ont i fötterna. Fy fan vad förvirrande. Fy fan vad ont i fötterna jag har. John, jag håller på att tappa byxorna. Är det vi nu? Ja, nu är det vi. Nu kör vi. Japp, japp, japp! Upp igen! Upp med klubban! Stick om pack! Stick om pack! Det är klart. Spelar A-laget ikväll. Åh, tack och lov. Mina knä. Jag slog i knät som fan. Mina fötter. Det går inte. Jag gjorde mål, John. Såg du? Fy fan vad ont jag. Tjena, grabbar. John. Fy fan vad jobbigt. Mina fötter gör ont. Knät, jag åkte ner och så slog jag mig på sidan av knät. Det är så jävla ont. Det här kommer kännas imorgon. Japp, nu kör vi!
Nu jävlar. Passa upp där, kliva in runt där, pass där och sen tillbaka hela tiden. Wow! Vad fan? Är det jag som ska åka nu? Ska jag åka nu? Ja. Ah, vad fan! Ska jag åka nu? Jaha! Ah, sorry! Jävlar! Alltså, vad fan har hänt här då? Jag ramlade. Jag väntar på domslut. Så här kommer det med hela. En övning kvar, uppvärmningen. Sen sätter vi igång träningen. Ja! Alltså mitt knä är fucked up. Alltså. Det är så jävla ont. Och är det backchecking också? Jag åker bara upp och vänder så rinner jag mål. Kom igen, Linus! Jag är bort! Han kommer ju för fan! Hur fan vad dåligt! Vart ska jag nu då? Vart ska jag nu? Linus! Ser vi. Aldrig ligga på isen och visa att man är trött eller skadad. Fast jag spelar innebandy det sista året. Jag är innebandyspelare. Har du hårgelé? Inte på isen. Har du hårgelé? Känns det? Efter uppvärmningen. Okej? Okay. Det känns bra. Ja, det ser bra ut. Jävla knäjäveln åkte ner. Nej. Kast. Inga ursäkter. Nej, det är fan sånt. Nej, där kan du inte sitta. På med grejerna, nu ska vi köra. Hepp, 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 hepp. Ja, fy fan. Helt förstörd alltså. Nej, fy fan. Håll på att svimma. Åh, oh, nej. Får, va? Är det sant? Ja, då kör vi. Bra, mycket energi i träningen nu. Vad gör vi? Är det bara anfall här eller försvar? Försvar och anfall. Okej, okay, så först passa. Och nu ska du försvara. Sen ska jag passa honom där. Det måste vara fritt backa. Ja. Ska jag försvara nu? Vad ska jag göra nu? Jag fuskar. Var ska jag? Jag hänger inte med alltså. Jag ska bara upp nu där och ta emot. Sen ska jag bara göra mål. Åh, så enkelt! Åh, då! Backshot! Rör på fötterna! Fy fan. Kom igen här! Ja, just det! Håll fan på att svimma. Jo, vad illa det här tar. Jag börjar flimra lite. Nu blir det lite längre arbete. Ja, men det är bra. Jag tycker de här 5 sekunders ruschen har varit jobbigt. Liksom, använd klubban. Nu har du ju klubban här. Ja. Fan ut, stick om pack. Ge dem ingen tid. Vad har du på fötterna? Är du skridskor? Ja. Använd dem då, för fan. Ja. Det var ett bra tips. Jag har inte använt skridskorna innan. Nej, vad fan. Du har ju skridskor för att åka skridskor. Oh. Inte ligga på rygg som alla sköldpaddar. Okej, nu ska jag prata allvar med er. Det kanske verkar som att jag överdriver, men det känns som att mitt hjärta håller på att stanna. Ja, nu ska vi. Jag fattar ingenting. Vi ska bara försvara. Det är lugnt.
Ska jag skjuta? Ska du skjuta? Ja! Närmare! Närmare! Boxa bort! Låt han inte komma in! Ta bort den första! Ut! Stick dem pack! Åh, oh, fy fan vad jobbigt! Titta inte på pucklinet! Ut! Bra! Där ska han vara! In kampen! Använd alla 100 kilo! Boxa ut! Ah, fy fan! Ah. Aldrig ligga på isen! Nej, det är fan helt sjukt. Se för fan inte. Fy fan, håll på att dö. Det är helt stört. Det här är muskler man aldrig använder annars, kan jag säga. Ja, får köra sist där. Oj, oj, oj! Ah. Det är trött det. Boxa! Boxa! Tävla Linus! Tävla! Ut! Det här är fan ingen lek. Men du fick fast dem där. Du använder alla 110 kilo. Ja, det är bara... Där blev du tung. Hej Lars, jag måste lägga mig. Okej, recap. Det här är muskler. Jag antar att det är någon som bara, fan hur svårt kan det vara? De här musklerna använder man ta mig fan med aldrig. Jag kan spela innebandy, jag kan spela padel, jag blir aldrig trött. Det här är helt sjukt. Fy fan. Åh, vad tränade grabbarna. Och det går så fort fast det ser ut som att det går hur långsamt som helst. Mitt knä har börjat svälta upp nu, känner jag. Känns som att han knäskålen är på tre delar. Det som hände var att damasken åkte ner. Och då spänner det ju ändå upp. Så att knäskyddet när jag kom ner på... När jag dök ner på mage. Frivilligt alltså. Jag ramlade inte eller något. Då slog jag i knäskålen ovanpå. Det är så jävla ont. Och det är ju så här. Man ska aldrig visa att man är trött eller skadad. Av planen liksom. Men helt seriöst. Det går inte. Det går inte. Jag är en skam för hela hockeykommunen. Så hämta en gul tröja. Så en svart får kliva över. Eller hur? Fy fan. Eller ska han vara med eller? Ja. Jag kommer. Jag ska bara visualisera. Jag ser målbilder framför mig. Jag bara stänker upp den i krysset. Sen nonchalant på ett ben. Tänk till folkets jubel. Wow. Nu får jag ny tändning. Nu är reflektionen slut. För nu har jag återhämtat mig. Då ska vi se. Tjena. Vet du vad det här är? Dubbel nolla. Alltså mitt knä. Vad händer nu då? Var är min backkompis? Coach, jag är med igen nu. Innekort, du ska försvara nästa. Ska vi försvara nu? Ja, greppet. Ge han utsidan. Bra övergång där. Ja, ut med pucken. Jag tar på mig den. Eller var det du? Håll koll på din Linus. En man. Bra. Bra. Bra Linus, bra. Ja, John. Bra jobbat, grabbar. Då är det inte bara jag, alltså. Nej. Vilken jävla tur. Ska jag anfalla nu? Nej. Ja, vinröd! Ja! Japp! Bra! Ja, anfallarna! Vad var gränsfall? Kan ha varit fasthållning. Jag skrek domaren också. Kan ha varit fasthållning. Här kan inte pratas. Byte grabbar. Ett byte kvar. Ett byte här, ut på isen. Ett byte kvar. Är det jag? Ja.
aldrig ligga på isen. Fy fan, jag ser fan inget. Någon som vill kunna åka och göra en sprutsladd här på Linus där nere. Åh, vad skönt! Så, nu är jag med. Ja, vi kör 2 mot 2. Alltså, mitt knä är fan kört alltså. Försvar, anfall. Nej. Anfall, försvar. Ja! Upp i anfall! Ryggen, Linus! Nära, sätt den! Ja! Ja, där! Det var grymt, va? Fick man göra sådär? Jag fick passa därifrån, va? Fy fan! Så är det! Friläge, Dream Team! Sen bara stal jag pucken och jag behövde inte ens åka med den till kanske 4 skär. Kanske inte är så svårt med hockey ändå. Nej, brot! Jävla fuskare! Gå, du är fri! Ja, in igen! Han är inne i andra andningen nu! Backcheck! Sätt stopp! Ja, jobba med fötterna, Linus! Närmare! John, sorry, jag gjorde mål. Grabbarna säger att du kör Siljansvängar. Det måste vara mer start och stopp. Det måste vara taggigare. Man vågar inte säga emot Hellas. Alltså. Hellas spelar elitserien i kassen. Målvakt för Vik Hockey. Han har varit duktig i alla fall. Sen har han jobbat som målvaktstränare och nu har han tagit juniorerna. Så det är kul när bra individer blir klara i föreningen. Men nu måste han nog stå. Nu kollar de snett på. Backcheck! Oj, sorry. Där ja! Bra puff! Ja, bra. Börjar bli orolig för det här knät. Fy fan vad jobbigt. Bra, 5 minuter kvar. Vi räcker så här på is. Vi har fys. Kör ett bra fyspass. Imorgon ledigt. Ses vi på fredag. Gör en bra träning. Vi får tacka Linus också för bra insats. Tack snälla. Det är bara fysen kvar. Ja. Bra. Ja. Kör vi på det. Får jag lägga ett par straffar på dig? Absolut, det får jag göra. Får jag lägga ett par straffar på dig? Ja, ja, ja. Okej, nu har jag 5 straffar. Jag har en keeper, han är så sjukt taggad där borta. Om jag sätter 3 eller fler, då måste ni gå in och prenumerera. Sätter jag ingen så tycker jag ni ska göra det ändå, bara för att ni tycker synd om mig. Nu kör vi. Det är slut! Det är slut på finterna! Fan! Orkar du fram nu eller? Ja, det är fan tvek alltså. Nu! Titta! Nej. Ja, det är bra. Det är bra. Hur fan? Första, då blev det lite nervös där. Det var ett fint mål. Det är fint. Ja, det är bra jobbat. Det blev ingen prenumeration nu, men... Ja, tack för idag. Nu ska jag gå in och byta om. Skämmas. Se över mitt knä, för det är fan illa. Jag skickar en update. Vi hörs sen. Hej då!